Hej och välkommen till Ekumeniakyrkorna i Gränna, Visingsö och Korsrum. Jag heter Göran Berggren och jag tänker ha en kort andakt här och så ska du få lyssna till en sång efteråt. Om man läser om Selma Lagerlöf så kan man läsa att hon drabbades av skrivkramp under första världskriget. Hon skrev inga större romaner. Hon skrev mer korta noveller under den tiden. Men i det mörkret som det var under kriget, ja, då tappade hon ibland orden. Men när första världskriget var slut, då gav hon ut en bok som heter Bannlyst. Och den handlar om döden och om livet och dess krafter. Och jag tänkte att jag skulle citera några ord av vad Selma Lagerlöf säger. Och nu när vi lider under dödens hårda tyranni, nu börjar vi fråga oss. Finns det verkligen inte på jorden något som är mäktigt nog att ta upp kampen mot döden? Och Selma Lagerlöf hon svarar. Och på jorden, det vet vi, finns det endast en enda som vill stå emot döden och som är hans ständige trogne fiende. Och dess namn är livet. Imorgon, söndag, så är det fjärde söndagen efter påsk. Och då är temat vägen till livet. Och ibland kan det ju vara svårt i den här tiden att veta vad som är vägen till livet. Visst funderar vi ofta på vad det är som händer när vi lever mitt i en pandemi. Men samtidigt är det ju så att det finns en som vill oss väl och som vill livet. Och det är Gud som offrat sin son för oss. Och Jesus säger till oss att känn ingen oro. Tro på Gud och tro på mig. I min faders hus finns många rum. Och i den här trösten får vi ju leva just nu. Att han, Jesus Kristus, vill bära oss i livet och till livet. Gud välsigne dig i ditt liv. Nu ska du alldeles strax få lyssna till en sång utav fredagskören. Oändlig nåd. På återseende och än en gång Guds välsignelse. Oändlig.